Hej! Jag tänkte ta med er bakom kulisserna på en ny grej som jag gör tillsammans med min äldsta bästa vän David. Hej Niklas, kul att du är här! Ja David, vi har känt varandra hela livet i stort sett. Och vi har ju därför gjort väldigt många roliga filmer ihop. Och nu så ska vi göra en serie för YouTube som heter Egentligen Spel. Vad fan snackar du med? En tuff termos. På Egentligen Spel så spelar vi in konsolspel och då använder vi oss av en Elgato HD60. Då blaffar man en HDMI-sladd in i Elgaton och ut med en HDMI-sladd till TV. Fuck. Och sen är det en enkel USB in i datorn. Det är viktigt att ha en bra soffa och ett snyggt kaffebord. Glöm inte bort er tuffa termos. Och ett par coola muggar. Sist men inte minst, två välgödda gubbar. Ja, en kamera är bra att ha också. Ta lite till. Sen klipper David ihop allt med leda och verk i Adobe Premiere. Oh, I hope we did it this excellent fun. Och sen så buffar han en tuff tumnagel i Photoshop. Då är det klart! Sådär, gör vi egentligen spel. Så kolla in serien på Davids kanal där vi egentligen ska spela spel. Ja, vi kommer nog spela spel också. Mm. Så ha det jättebäst. Tumma gärna upp videon. Hej då Niklas. Hej då.